man ifrån och Rio tar ledningen i rollsvängen där borta. Hospitalkurvan är det fortfarande då. Det är Stoffer Nyman och Rio som har 7 pinnar så här långt. Och även Eriksson, han prövar ner på andra platser idag. Ligger 2 nu, har 2 tidigare på andra platser. Kommer att landa på 15 pinnar om man ligger kvar där. Kristoffer Nyman, han behöver verkligen i hitläget. Ligger där framme i tjänsten då. Kristoffer Nyman, Ron och Rio, även Erik Lappanen. På tredje har vi 2,778. Erik Eklind, Vibby. På fjärde 762. Dennis Ryssland. På sist har vi 767, Patrik Johansson. Från Vetlanda. Kristoffer Nyman då, fortfarande i ledningen. Har en härlig lucka till Kevin Eriksson på andra platsen. Det har vi Erik Eklind vinner nu. Vi kommer att ta ledet här igenom målfällan. Ska vi se vad Bräst igår här då? Han håller fortfarande sin tredje plattform hos Kofferhals. 762 för Kofferhals i den kyssande EMK. Men fortfarande i ledningen. Kristoffer Nyman, bra tryck med sin svarta sovkombi. Kevin Eriksson, allt jämt kvar på andra. Kristoffer Nyman åker på väg här mot sin första hitseger för dagen. Kevin Eriksson från MK3 då, 762. Det är på den kyrkan i MK på fjärde 778. Och femma kommer 767.